Hej på er! Idag firar vi Sveriges nationaldag. Vi vill på det här sättet önska alla nya Kilsbor hjärtligt välkomna till vår kommun. Och ett särskilt välkommen säger vi till alla nya svenska medborgare. Jag önskar till slut allesammans en riktigt fin nationaldag. Hoppas ni kan vara ute och njuta av ett vackert väder.